Hejsan! I dagens video tänkte jag göra ett experiment med att se hur väl jag kan lösa rost med hjälp av oxalsyra. Syftet med experimentet är att om det faller väl ut och att oxalsyran löser upp rost väldigt bra, så tänkte jag försöka använda det i min gamla Corvette. För den har då en järnmotor som det rostar ganska mycket i kylkanalerna. Och med hjälp då av oxalsyra så tänkte jag försöka lösa upp och få bort den här rosten. Och sedan då få ett kylsystem som är väldigt rent och fint inuti och även då kyler motorn väldigt bra. Så, vi sätter igång. Så, då ska vi ta reda på hur väl vi kan lösa upp rost med hjälp av oxalsyra. Och det jag ska prova på är en bit armeringsjärn som har legat ute i några år och blivit gravt rostat. Och jag antar att det här är mer rostigt än vad det är i motorblocket på min bil. Jag tänker blanda en 5-procentig lösning. Och 5% får vi alltså om vi tar 10 gram oxalsyra och blandar upp med vatten till 200 gram lösning. Så 10 gram på 200 gram lösning, det blir 5%. Och som vanligt då när vi jobbar med farliga medel så ska vi alltid ta hänsyn till säkerhetsföreskrifterna. Handskar. Ungefär 10 gram. Och så fyller vi upp med vatten så vi får 200 gram. Så. Då tar vi och blandar så att all syra löser sig. Försiktigt så vi inte stänker. Så ser vi då, när vi börjar nu så är det helt klar färglös vätska. Och så lägger vi i armeringsjärnet och väntar. Vi ser ju direkt att en del rost är så lös så att den rasar av direkt bara man landar den där. Men nu låter vi tiden gå och så kollar vi timme efter timme hur väl det här kommer att fungera. Vi ser redan nu att det börjar bubbla lite grann om det. Men jag återkommer. Okej, nu har det gått en timme. Och även om man kanske inte ser så mycket på själva järnet så syns det åtminstone att färgen på syran har ändrats, vilket tyder på att någon typ av reaktion åtminstone pågår. Vi gör så att vi väntar ett tag till och så tittar vi vidare senare. Nu har det gått 2 timmar och färgen på syran är möjligtvis lite gulare ändå.
Och tanken jag har här är att se efter hur lång tid så ser vi ingen skillnad på färgen längre, och då kan man ju anta att den inte reagerar mer med rosten än så. Men vi låter det gå en stund till och så tittar vi om ett tag igen. Okej, det har gått 3 timmar. Och inte så mycket mer att säga om det. Vi låter tiden gå. Jag tycker ändå att armeringsjärnet har ändrat i färg lite grann. Jag försöker komma ihåg hur det såg ut när vi la i det, men det ser ut att hända saker i alla fall. Vi fortsätter och återkommer om en stund. Okej, nu har jag varit borta en stund och gjort lite annat. Så om jag räknar rätt nu så har den här legat och dragit i 9 timmar. Och jag vet inte om det kommer hända så mycket mer. Jag antar att man kan se det på hur gul lösningen här blir och lite grann om det händer någonting mer med själva järnbiten. Det enda som återstår nu är att jag avslutar med att låta den här dra över natten. Så ska vi titta av imorgon bitti, och längre än så tror jag inte det är meningsfullt att köra det här. Och är det så att jag tycker att det ser lika ut imorgon bitti som det ser ut nu ikväll, så lönar sig det inte att köra längre än 9 timmar. Men det får vi se imorgon. Vi återkommer då. Okej, nu är det morgonen därpå, och då har det alltså gått ytterligare 10 timmar. Och längre än så här så hade jag ändå inte tänkt att behandla rosten. Så jag tänkte vi tar upp den här och sköljer av den lite nu. Så får den ligga och torka en liten stund, och så ska vi ta en titt på resultatet. Nu har den här legat och torkat, och det blev så att den har legat hela dagen och torkat. Vi har varit på jobbet och allt möjligt. Om vi ska försöka analysera vad som har hänt med den här nu då. Jag vill säga att det mesta av rosten tycker jag ser ut att vara borta. Det finns ett par ställen med fortfarande en del rost kvar på, men det var ställen där det var väldigt gravt rostat. Så om man skulle skrapa rent det här och låta det dra en stund till, så skulle även den här rosten försvinna. Den har också fått någon slags vit beläggning som kan vara resultatet av den kemiska processen som har pågått här. Jag är ingen kemist, så att jag kan inte svara på vad det innebär. Men det som har hänt, som jag också då vill se, är att rosten, den är borta. Och får jag det här resultatet i kylkanalerna på min motor, så är jag ganska nöjd med det. Så, då är det här experimentet avslutat för min del. Det jag var intresserad av var att se
hur länge behöver man ha ett rostigt föremål i oxalsyra för att det ska ge någon effekt? Och vad jag kom fram till var att om det får dra en hel dag eller en eftermiddag och över natten, så får man sen då ett resultat som blir som den här biten armeringsjärn. Och jag är ganska nöjd, och jag kommer nog att prova att göra det här i kylaren på motorn. För att då få loss så mycket rost som möjligt inuti motorblocket och topparna som är av gjutjärn och rostar inuti. Det går inte att komma ifrån. Har ni några tankar om det här experimentet, så dela gärna med er. Jag är alltid öppen för förslag på förbättringar. Är det vansinnigt? Skriv det. Annars så hörs vi i nästa video. Tack och hej!